Välkomna till Svenska Spel Breaking News Oddset. Jag heter Isak Dahlin och det här är det senaste inför EM-finalen. För på söndag ska alltså EM-bucklan delas ut och det blir Italien eller England som får äran att titulera sig Europamästare. Italien är uppsatta som hemmalag men lär få finna sig i att vara i massivt publikunderläge på ett kokande Wembley. Nu verkar ju det här Italien under ledning av den älskvärde Roberto Mancini bara växa med uppgifterna. Men känslan är att de står inför sin tuffaste utmaning hittills. Och då räknar jag alltså in Spanien som i semifinalen verkligen tryckte på mot Italien under långa perioder av matchen. Men det spelar inte så stor roll när man har det bästa mittbacksparet i turneringen och ett fantastiskt omställningsspel. Enrico Chiesa avslutade en otrolig kontring fram till 1-0 och sen visade italienarna mest kyla när det skulle avgöras från 11 meter. Så trots att man är i underläge publikmässigt vågar i alla fall inte jag räkna bort det här Italien som charmat hela Europa de senaste veckorna. Hela England har väntat och väntat och väntat. Men nu, 55 år senare, får man alltså chansen att lyfta en ny stor pokal. Senast var i VM-finalen 1966. Och precis som då spelas alltså matchen på hemmaplan i London. Just hemmaplansfördelen, tror jag i alla fall, avgjorde mot Danmark då den nederländska domaren hittade en rätt billig straff i förlängningen. Nu sänkte ju Harry Kane sin egen straffretur och ingen i England lär fundera mer på den straffen. Men de darrade en del mot Danmark och historien har ju visat att det engelska herrlandslaget blir sämre ju mer som står på spel. Då behöver väl Kane kliva fram och han jagar ju för egen del skytteliga-titeln. Ett mål för att dela och två mål för att vinna själv. Och kanske blir Harry Kane odödlig på mer än ett sätt på söndag kväll. Fantastisk match, fantastisk arena och två fantastiska lag. Nu kör vi!